Jajamän, då kör vi. Fick lampa på dig själv då. Förresten, hej YouTube! För er som missade det här så streamade jag det på Twitch. Första gången så spelade jag Generation Zero med en god vän, min mod, Delta Derp. Precis där framför mig. Vi har även chatten med oss, och det även där för facecamen är på för att jag är live samtidigt som jag spelar in det här. Och jag orkar inte stänga av alla källor och grejer. Så ni får bara stå ut med och se min morgonfrilla. Jajamän. Så vad vi gjort hittills, vi har, jag har cyklat, jag har försökt slå ihjäl Therese som befinner sig i en kyrka där borta. För att, jag vet inte, jag klarar inte av rösten, jag blir typ tokig. Utöver det så har vi skjutit massa robothundar. Vi har tydligen blivit invaderade av Gundam eller någonting så här japanskt, anime, mecha, I don't know. I am the chattar, jajamän enligt. I am the chattar. Nej, men och just nu så springer vi runt i Stockholmska skärgården tror jag. Och jag har överste löjtnant Delta. Ja, överste löjtnant. Det går bra nu. Jajamän. Vad är planen här nu då, kapten? Vad var det där? Bara säger jag på mig precis. Hörde du det där? Eller var det du som sköt? Ja, vet du. Vad fasen var det där? Ja. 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 Fienden, vänster sida. Norr, skogen. Entered combat. Men vad då? Snusmumbriken, eller vad är det frågan om? Åh jävlar, det är ju robotspinnar! Delta! Help! Åh satan, jag höll på att skita på mig! Om jag inte gjorde det där nere så gjorde jag det nu. Åh gud! Har de sånt också? Det är vi, mannen, vi är F-A-C-K, vi är E-D, vi är fucked. Droppar den där någon vettig loot kanske? Åh, hellfluddran alltså, jag har nog... Åh, gud. Åh. Mitt hjärta klarar inte av det här alltså. Jag kommer ju falla framåt, stupa fram. Ja. Är du samlad och collected du är? Det känns ingen bra. Mm. Ah, eller det känns väl bra. Du är ju sådan armenisse så jag tänker väl... En snyggt klipp. Nej! Men vad fan? Varför blir du... Åh, gud. Jag måste fixa det där. Polis, potatis, gris. Det får man inte säga till en polis. Så gör inte det, YouTube. Ni som tittar på YouTube. Kommer typ att... Jag vet inte, den här videon kommer typ att gå ut. Vill du söka igenom konstapeln? Jag tänker inte göra det. Du är militär. Do I have permission to touch your body? För sent. Jag har redan länsat den. Samtyckeslagen var inte uppfunnen 1989. True. Okej, okay. Nej, allvarligt. Samtyckeslagen är faktiskt något som är extremt jävla bra att de införde i svenska lagen. Så jag menar absolut inte att göra narr utav just samtyckeslagen, utan det är någonting jag tycker är väldigt bra. Det är bara att spelet utspelar sig 1989 i svenska, eller Stockholmska skärgården. Så det är lite glimten i ögat, så ta inte allting på tok för allvarligt. Och så har jag, ja. Vart fan är vi på väg någonstans? Mot Stenhaga gård. Ja, du, vi måste ta oss till kyrkan och så tar vi varsin damcykel därifrån. Mm. De har fotbroms. Jajamän, det har jag upptäckt. Vi har en ful jävel där framme. Du, det är ingen dålig puffra du springer omkring med. Det jag diggar den. Sikta på weak points. Eller svaga punkter. Ja, precis. De har en gastank uppe på ryggen. De har gas.
Jaha, det... Aha, ja, du tänker så, månkapten. Hej, snibbar. Vad menar du nu, Elliot? Snibbar? Snubbar? Snabbi. Eine kleine kartoffel, ja. Ja. PS, jag pratar inte tyska. Vi ser då. Jag undrar hur mycket av min... fan, har vi bara spelat in i 5 minuter? Det känns som att vi har typ spelat in i 20. En snibbpar. Va? Schmetterling. Eine kleine Schmetterling-kartoffel. Ja. I don't know. Jag kan inte tyska. Jag kanske inte ska säga massa ord på tyska som jag inte kan. Krankenwagen. Krankenwagen. Men det är ju typ en synonym för typ ambulans beroende på vilken mening. Vet du vad? Jag har hämtat en cykel. Du får sitta på pakethållaren. Jag kan översätta Elliot Sniper, säger han. Jaha, okej. Tack, vattenmelonen. Tack. Eller vattenmelonshunden, 27. Visste ni att det finns 26 stycken innan henne? Som heter exakt samma sak. Det är pretty pog, alltså. You weren't the first watermelon dog I have met, and you won't be the last. Jag vill inte ha några skjutvapen liggande hemma. Shh, Therese pratar. Jag tänkte leta efter nyckeln. Men med alla de där maskinerna, det gick bara inte. Alltså, någonting jag inte förstår med dig, fröken Therese, är nu när vi har liksom undanröjt allt hot, vi har plåstrat om dig där uppe i hörnet vid orgen, hade inte du bara kunnat gått ner och flyttat på dörrmattan så hade problemet varit löst? Nej! Och här anstränger vi oss för jämställdhet. Var det små grodorna? Det där måste ha varit små grodorna. Phantom of the Opera? Det där är ABBA. Lätt som björnen sover. Ja, ah, jo, när jag har det fallet. Men det är typ samma ackord. Eller? Ja. Gubbenoa. Ja, Gubbenoa, björnen sover. Alltså det är, typ, det är ju samma melodi på alla. Aha, nu ska vi snacka med Quasimodo. Quasi! Tjoho, vart är du? Quasimodo? Nej, där ringer ingen klocka. I have the old Bettan nu. Det är lite rostigt, men farfar var ute och jagade nyligen, så det borde funka. Farfar var ute och jagade. Du, vapen är inte riktigt min grej. Alltså jag måste säga, jag gillar det här med att världen har vänt upp och ner. Bruden har blivit skjuten av en robothund. Men vapen är fortfarande inte riktigt hennes grej. Jag känner inte riktigt att hon kommer att överleva den här storyn, alltså. Jag vet inte mer, men jag vill hålla på Therese, men jag vet fan, alltså. Assign to slot. Let's go 4. Attachments. Jäklar, det är ju jättemycket alternativ här ju. Hashtag no weapons. Hashtag you won't survive the war. My dear friend, du. You ready for this? Let's go pang pang. Madda hubben robot. Hi hi. Hon kanske gör mat eller något och faller in i alla stereotyper någonsin. Nej, men sluta. Hallå, det här ska ut på YouTube så där kan vi inte prata. Nej, ja, alltså det är väl lite stereotypiskt ändå med tanke på att liksom, det är väl ändå 80-talet. Jag kanske ska göra någonting useful. Ja, du använder crafting mässan. Ah, okej. Fan, crafta klart du. Fan, junkar i delta. Alltså, jag vet inte. Lite... Där, lite sånt. Lite ammunition. Ja, så. Jag är redo. Var ska vi nu då?
Ja, vi får inga objektivs. Men gick vi ner till farmen? Tror inte du? Nej, det tror jag inte. Vi var ju nere vid en jävla båthus. Eller? Så bara slänga in lite grejer i... Aj. Tärsen. Hörru, akta lampan, pappskalle. Det är antika grejer det här. Ja, men hela... Ska se, alltså. Fan, ljuskronan bara dinglet. Ta fan. Vi har samlats... Nej, Delta, ställ upp. Precis som dig då. Exakt. Exakt, Nata. Jag ska faktiskt ha gudstjänst. Eller jag ska ha dom i tjänst. Kan du... Nu är det dom i tjänst. Ja, alltså... Likea den här videon, prenumerera och klicka gärna follow in på Twitch-länken där. Annars så kommer du ha Therese hemsökandes på P4 Stockholm. Då är min tjänst avslutad för kvällen. Nu drar vi. Pang i bygget. Bokstavligt. Varför har du pingat en... Alltså, nej, Delta, vi behöver prata. Kom hit. Det här... Åh, du, din lilla... Va? Lyssna på dem. Ah, ja, jag tänker ta en cykel, va? Och min... Ja, jag vill inte ha en blå cykel. Ja, det får väl bli en blå cykel, då. Haha. Så, det här är min karaktär, då, som ni kan se. Jag har ett par vita läderdojer med rosa skosnör. Jag har en rosa mössa, jag har krigsmålning, jag har pilotbriller. Jag har flanellskjortan, obligatoriskt i skärgård. Vad var det där för lens för? Och jeansjacka tror jag. Jo. Och sen så har jag lösnaglar också. AK cykeljanne. Jajamän, Atta. Du, vi kommer återvända till den här kyrkan rätt ofta om det inte du... Hoppa på pakethållaren nu. Nu. Nu ska vi till Kormorgen och käka tumbrerulle. Nej, vad tråkigt att det inte går. Det borde de in... Alltså... Utvecklare till Generation 0. Inför att du kan åka på pakethållaren. Alltså allvarligt, det hade varit hur kul som helst. They see me rolling, they hating. Du kan då... Kan du inte cykla eller? Fan, du är blod. Kan du inte cykla eller? Mannen! Duff! Kan du stega med cykeln? Jag vet inte. I don't know. Okej. Okay. Hur gör man sånt då? Numpads är inte. Jävlar. Kan du inte cykla eller? Nej, men... Nej. Men jag kan inte! Jag kan handbromsa i alla fall. Jag vet inte riktigt hur det funkar på en cykel med fotbroms, men... Men den kanske har någon så här handbroms, nej? Flytta på dig! Au! Fuck! Det är ingen såg det där. Åh! Nej! Nej! Dö! Satans robot! Min... Detta, jag har... Skjut inte på mig då! Fan! Ljud! Jag hatar dem! Ta bort den! Tack! Aha! Det här är varför du går ut i postapokalyptiska scenarion med en militärutbildad person. Jag avskyr dem där så inåt helvete mycket. Jag tror inte du förstår hur obehagliga de är, för de hoppar verkligen in i ansiktet på dig. Adrenalinspruta, det är det sista en person med ADHD behöver, men ganska nice. Tror jag, vet inte, jag hade fått dem. Fan, den här fick man ju lära sig om på risk 2, Delta. Det här med timmerstockar och 740. Jag tänkte final destination, annars. Ja, jag kommer inte kunna sova i natt, tack. Seriekrock. Seriekrock, ja, menar det. Du...
jag kunde ju inte tänkt exakt som Delta. Yeah. Fan, vet ni vad vi borde ha? Vi borde fan sätta oss någon dag och så kollar vi igenom alla. Aj. Varför du, vad ser du, Aj? Eldvarmt. Dra i kraken språnk. Ja. Ni hörde det här först. Jajamän. Våran progression rate är ju... Vrång lever. Ja, lite så. Vrång lever. Hörru, lägg dig ner på backen och sätt dig på din cykel igen. Oj, jag kanske tog din cykel. Åh, jävlar! Oj. Jag kan bunnyhoppa, men jag kan inte stegra. Kan du sluta gå in där med? Ja, men alltså, lyft på styret, Kerstin. Jag kan inte cykla. Det är confirmed. Ja, alltså. Ah, jag gjorde en final destination. Ja. Hur svårt ska det vara? Nej, men Delta kommer hjälpa mig. Nej, vänta, jag kommer loss. Aha! Jag är ett geni. Nej då. Jag vet inte, det känns som att... Oj, jävlar! Jag cyklar in i timmerstockar och lite allt möjligt här, men det... Åh, en dalahäst. Nice. Grattis. Nej, man kunde inte hoppa på sten. Boing. Hey. Okej. Okay. Står den här uppe av sig själv? Hallå, fan, du skrämmer skiten nu när du håller på sådär. Du, hade det inte varit lite coolt om... Det där ska vara Axa, havregryn. Men det är triangel. Illuminati confirmed. Där. Du, Lall. Stå still. Au. Träffade jag dig? Det lät som det. Ja, det lät som det. Men hur ser ditt HP ut där nere till vänster? Oförändrat. Ja, men då träffade jag dig inte. Är det friendly fire? Ja, men Delta, jag tycker att vi kan komma in här och så kan vi avsluta videologgen. Vi är före vår tid. Sätter du på kaffe? Mm-hmm. Ja. Får jag tacka så... Slash me slår på kaffe. Ja, vi är RP'd en gång i tiden, så... Alltså, aj, förebyggande syfte. Amen. Men i nästa avsnitt så ska vi nog ta oss till Stenhaga gård för att möta upp Anderssons. Och det är Johnny som har skickat dit oss. Bara så att du vet allt. Så att vi måste gå och hänga med Johnny. Ta en 3-5 tumrulle. Men vi ses i nästa avsnitt. Tills vidare.